Hej, jag heter Eva och jag vill dela några tankar med dig utifrån de 12 stegen. Steg 6. Vila. När man arbetar med de 12 stegen och överhuvudtaget i livet så är vila och återhämtning viktigt. Vi kan likna vårt liv vid en färd. Vi är hela tiden på väg. Vi föds, vi växer upp. Kanske bildar vi familj och sen händer både bra och dåliga saker i vårt liv. Livet kan liknas vid en resa. Och på den resan är det viktigt med rastplatser. Stunder då vi får vila och återhämtning. Att bara vara i det som är nu. Var har du dina rastplatser? Hur får du återhämtning? I det sjätte steget stannar vi upp och tar det lugnt. Vi låter allt det vi har upptäckt om vår högre kraft och oss själva vila och mogna. Vi tar ett djupt andetag och försöker vara bara här och nu. Inte bekymra oss så mycket om dåtid och framtid. Bara låta nuet med alla dess färger vara hos mig. Vi ber. Gud, ge oss sinnesro att acceptera det vi inte kan förändra. Mod att förändra det vi kan. Och förstånd att inse skillnaden. Tack.